Ullman vann du idag. Jag vill inte kommentera. Mittlinjen går där, kom här. Där är mittlinjen. Där är mittlinjen. Domarjävlar! Är det inte tid nu för att få en inomhusbana här i Trollhättan? Ja, det är det ju egentligen. Det är det ju egentligen. Det tycker du själv, va? Men idag är det friskt och gott det här. Nej, men kom i bästa hållet!